välkommen vän till en ny vlogg. Ja, vi tänker dra till Kanada. Nu drar vi. Nu drar vi. Det här är by the way bara vår packning. Det här är bara vårt. Vi har två stora väskor var. Och sen har vi vårt grymma handbagage. Och i de här fina påsarna varar har vi våra visir. Och jag har också en dollarstore. Du har en dollar. Ja. Ja. Så nu ska vi ta tåget till Gävle. Nej. Nej! Nej, nej. Till Arlanda. Till Arlanda. Oh, gud vad man ser ut. Ja, men det är för att det blåser också. Och sen, vi ska sova där. Mm. Och sen ska vi åka till Kanada. Fyra imorgon ska vi ses. Och alltså sex, fyra i natt. Ja, 6:30 var ett svårt ord att säga. Med mun... vad heter det? Skenor. Munskenor. 6:30. Ligger vi i fryser, gumman. Mm-hmm. Mm-hmm. Vi hörs på tåget. Vad är det som händer? Kan du andas? Du har liksom, ett... men det såg ut som du hade ett fingeravtryck där, precis. Nej, men det har jag säkert. Man har ju bara... alltså, som är glajen och... Ja, nej. Titta nu hur det... Safety first, people. Alltså, jag får panik. Okej, det, vi är på flygplatsen nu. Det var... Alltså, utan visir. Det var så det var. Nu ska vi... gå på första flyget. Vi åker ju business. Det visste ni inte, men nu vet ni. Det känns väldigt bra. Det känns väldigt bra att ni vet att vi åker business nu. Ja. Men det är ju också för att vi bara så här, vi vill bara hålla allt avstånd man kan hålla. Mm. Alltså det är ju väldigt... Och det är inte snålt med cashen. Nej, för att vi har inte gjort någonting den här svängen. Hej! Stilig packåsna ändå. Åh, jävlar vilken bisse. Ja, kolla in den där bicken. Ja. Den där vill man inte möta en mörkgrända inte, det kan jag säga. Jävlar. Ja, ja, det var så riktigt, bra. Riktigt maffigt. Jag du var nöjd, Olia. Ja, hon bara, den där, den där. Skit mig. Hej då mamma, pappa. Hej då. Gullisar. Ja. Gud, första resan ihop. Tänk när vi ska resa med barn. Ja. Ja, jag bara nej. Jo, men det kommer man göra. Men vi kan få. Men gud, ska vi dra katastroftankarna nu direkt? Nej, men du blir inte yngre. Nej. Det kan jag säga. Ja. Jag tickas det på. Jag tickar. Klockan tickar. Jag kan inte dag för dag så. Jag orkar inte. Nej, nu ska vi få gå på planet. Yes. Juhu, let's go. Canada, here we come. Och Sara. Jag är välkommen till min lilla lya. Ja. Det här är ju väldigt härligt. Kan ni göra en house tour? Där kommer du vara, där kommer jag vara. Och vi kommer ligga raklång. Med våra fina strumpor. Ja. Har vi... Ja, hela radarparet här. Har du champagne i gumman? Lite bubbel. Jag har lite fyra med bubbel. Ja, och har vi mamma och pappa där. Så mamma och pappa där borta. De har vi satt där borta. Där är det ingen pappa där, så tänker jag säga.
Är du torr i halsen? Men drick något då. Jag dricker hela tiden. Jag har ju testat det. Ja, du, det är lugnt. Du är grön. Det är så nojigt. Är det? Ja. Nu är inte jag nojig överhuvudtaget. Nej. Och det är just därför man slappnar av. Ja. Då kommer corona. Så den jobbar. Ja. Nej, jag visste inte att den jobbar så. Oj. Ja. Snart kanske vi kommer iväg. Titta här då. Tjoff! Kommer tvn ut. Ja, jag är jävligt nöjd med det här, ja. 5 hours later. Det här är vloggis. Nu har vi sovit i typ 5 timmar. Alltså det här var magiskt. Nej men alltså snälla. Jag säger bara rak lång om man vill. Ska du ta börja? Det såg väldigt nice ut där. Hej. God morgon. Nu ska vi beställa mat. Fick vi lite sol också till middagen, eller vad det nu är, frukost, lunch. Ja men det här var en burgare, kan man säga. Kanske ska ta lite ketchup på. Den smakar inte så mycket, men ja. Helt okej. Okej, det är dag nummer 2. Åh herregud vad just, oj oj oj. Vi kom fram igår och jag var totalt däckad, gick inte att vlogga. Vi fick testa oss typ direkt när vi kom fram. Och sen bara in på rummet och så fick vi beställa mat. Och chilla typ. Kollade på grabbarnas match. De vann mot Kanada igår, det var sjukt jävla viktigt. För nu har de kvalificerat sig till slutspel och OS! Jag ska ta och packa upp lite grann. Jag har gjort min första kopp kaffe här idag. Jag har ju packat upp lite grejer. Vi har med oss svenskt kaffe. Och sen har jag fixat då i min lilla presso som vi har med. Och sen har jag även med min egna mugg. Det känns ändå väldigt viktigt. Men alltså ändå ganska bra hotellrum måste jag säga. Här är ju vårt första hotell som vi ska göra våran karantän i. Sen kommer vi flytta in i bubblan, för det är fullt där just nu. Så att det var ingen idé. Alltså vi kunde inte få vara där nu. Så nu är vi här i några dagar. Blir det? Vi flyttar in den 12:e. Så om 4 dagar. 8, 9, 10, 11, 12. Ja, precis. Gud. Så det blir bra. Så nu, klockan var ju då 7:45 när vi testade oss. Nu är klockan 8:30. Och nu ska jag vara här inne hela dagen. Helt själv. Alltså golfen kommer stå på hela dagen. Det är så bra. Det är The Masters. Alltså. Det var ändå som gjort att vi skulle ha karantän och bara få kolla golf. Älskar ju. Det är min bästa sport att kolla på. Bästa. Vi har fått frukostleverans. Där har vi han. Här har vi min frukost. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride. Tjusen hoppsan allihopa! Vi fortsätter med vår karantän, men idag är det min födelsedag! Vi får idag ses på rummen, men vi måste ha mask och allt sånt där. Men vi får ses idag. Och det har varit så skönt att få ses lite. Men jag tänkte bara slänga in en uppdatering om att jag förlorar. Kul, bubble birthday som vi kallar det. Så hörs vi väl lite senare när vi kanske gör lite tillsammans eller någonting. Vi får se vart det bär. Hörrni, jag ville bara visa en grej. Well, it's your birthday så att säga.
Vi har ju bara så vi kan beställa till rummen från restaurangen här nere. Och då ska vi beställa dagen innan. Så då beställde jag, då var det så här kockens dessert liksom. Så då skrev jag, ice cream please, it's my birthday. Alltså. Så nu sitter jag här för i min ensamhet, för vi måste äta ensamma. Och äter glass. Wow. From 130 after a beautiful drive. Covered in for, it's more like only 7 yards deep, so they got to be extremely precise. You were waiting the fairway for a second shot. How do you stay calm? How do you stay focused during the... God morgon allihopa. Och välkommen till en ny dag i bubblan. Det är dag 4 nu. Det är en lördag. Vi har stött på lite tråkiga nyheter från igår, där det påvisats positiva test från det andra hotellet. Så just nu ligger vi lite lågt här, men här VMs slutspel har skjutits upp lite. Så vi vet inte riktigt vad som händer. Men vi är som sagt på ett annat hotell och ja, vi ska bara fortsätta göra det vi gör. Tanken var att vi skulle byta hotell till... Gud, så fläkten igång. Ja, men byta hotell på måndag. Och det är söndag. Nej, lördag idag. Så vi får se om de lyckas få till några matcher. Så att de blir klara med här VM. Så att vi kan komma in i bubblan. Den andra hotellets bubbla. Den andra, ja, ni fattar. Så, men vi fortsätter göra det vi ska här. Ja, jag avnjuter en liten hemmagjord frukost. Har gjort en smoothie. Har med chiafröknäckorna hemifrån. Mitt bästa, så jävla gott. Philadelphia. Avokado. Vanligtvis har jag ägg också, men det har vi inte nu. Har tagit med hemifrån lite örtsalt. Och kaffe, som ni såg. Så... vi får se hur många så här man smäller i sig. Hallå! Hej, gosisar! Ja. Sit and by the fire. Eller vilken är vi mera på hjärnan? Det är Miras anthem-låt. Hon kom in till den i morse. Nu ska vi gå och testa oss. Tog jag? Ja, jag tog. Har du ett kort? Ja. Okej. Nej, vi ska ta tempen. Ja, vi ska ta tempen. The daily check. Här får vi bara röra oss på femte, fjärde och tredje bordet. Men så här ser det ut. Jag blir typ andfådd. Jag med. Okej. Och så ser man det, kolla. Panik. Där bor jag. Där bor Sara. Okej, nu ska vi gå. Ska ni få se hur det ser ut. Kusten är klar. Kusten är klar. Här går man in då. Så gör man sig här. Please get close for taking temperature. Normal temperature. 36,6. Nej, 0,2. Nej, men, jaha, oj. Det är inte... 36,7. Jag är alltid lite varm. Du är ganska varm. Ja, men jag är ju ganska kall, ja. 36,5 var det liksom. Men nu hade vi dansat lite. Ja, det hade vi. Alltså vi konstaterade vad barn kan få en att göra. Vi alla bara... Du, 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 du. Så jag bara, pappa, det är din tur. Och han, Mattias bara... Du, du. Det är väldigt kul. Vi har ju Anna och Mattias här inne. Vi har party. Hörde jag? Det här är här inne party där. De har ju en svit då. Ja, hej Sara. Så fint. Hej hej! Vi ska inte gå in, för vi har ju inte alla har mask. Nej, så att vi håller avstånd. Här bor de bra, där inne har de värsta jävla badrummet. Nu kör vi! Säg A. Oj! Stone cold! Fan iskall alltså.
tack så mycket, tack så mycket. Ja, det gick bra. Nu ska vi göra så här varannan dag i hela bubblan. Mm-hmm. Kul! Kanoners! Today is moving day, hoppas vi på. Vi ska äntligen få checka ut från det här hotellet. Eller äntligen, det har varit bra här. Trivs bra här. De har tagit hand om oss bra. Men nu ska vi in i den riktiga bubblan. Och vi egentligen går liksom på ett vänttåg här kan man säga. För att få information om när just vårt lag ska flyttas till det andra hotellet. Man får så här timeslots där man checkar ut här och checkar in på det andra hotellet. Jag kör lite mask så här på morgonen, har inte så mycket bättre för mig. Ska väl gå och se vad de andra har för sig om ett tag. Men annars så, om jag försöker packa ihop allt så får vi se när vi åker. Ingen aning. Det kan bli om en timme, 3 timmar, 5 timmar. Who knows? God kväll! Hallå! Hallå, hallå, hallå i stugorna! Ska du liksom inte vara med i den här? Förlåt. Ja, du må ju lägga dig ner lite. Förlåt. Så! Och jag backar! Hörrni, jag kan säga så här att det är klart med karantän. Nu är vi klara. Det är en checkmark. Mm, fy fan. Fast det har inte varit farligt. Nej. Alltså verkligen inte. Och vi har tränat idag. Det var jävligt kul. Mm. Alltså, det var väldigt kul. Det var väldigt kul. Det var väldigt kul. Ska jag säga det en gång? Det var väldigt kul. Så vi tänkte så här, nu får den här karantärs-ish-vloggen vara klar. Den har ju liksom bestått av resa hit och några dagar i karantän. Inte mer än så. Nej. Men vi har inte gjort så mycket. Så. Nej. Ja, men så här, vadå? Vi har tränat inne. Ja, på gått, våra rum. Gått laps. Vi har gått laps. Balkonger och runt parkeringsytor. Och nu är vi redo att börja tävla. Så vi tänkte här. Vi får se när vi startar upp nästa. Ja. Vi ska ändå vara här i typ 4 veckor till. Mm. Så det lär kanske bli någon. Ja, men det kan bli någon. Ja, det blir bara någon då. En blogg eller två. Ja. Vi kanske ska göra en på engelska. Så häver jag ur mig nu. Här blir det att lova lite mycket här. Men ja. Mm. Ja, men det kan vi göra. Mm. Mm. Ja. Så tack för att ni kollade, gilla, kommentera, do whatever you want to så att säga. Vad skulle ni vilja säga av oss här? Exakt. En house tour. Kanske en jävla bra house tour. Nej, skämt åsido. Så vi säger väl som vi alltid säger. Puss och kram. Puss och kram. Och nyp. Och stjärten. Och stjärten. Och stjärten. Så hörs vi. Hej. Hejdå. Ja. Det var så jag var inte, ja. Det var ju bra. Det var bra.